Din äckliga silverfisk. Jag möglar i källaren. Dra åt pipsvängen med dig! Ett anus! Vem filmar in i en katts anus? Ja, du. Äta naglar! Äta mina naglar! Äta mina naglar! Hallå där alla gasmaster, fläktar, demoner och väggar och tak. Jag ska krossa ditt huvud under en press. Under i en höjdgård krossare i en medeltida tortyrkammare. Jag ska krossa ditt ansikte. Jag ska slå ut dina tänder med en hammare. Jag ska bända ut dina ögon med en kofot. Such a fucking hoe, I love it. Your boyfriend is a dork. Make love it. I just pulled up. Man får så mycket mer möjligheter. Den enda som kommer när man fyller 15, det kan bli, det är en stor jävla depression. Så.